Välkomna till dagens pressträff där chefsåklagare Christer Petersson och spaningsledare Hans Melander kommer att berätta om palmutredningen och åklagaren presenterar sitt beslut. Efter presentationen så följer en frågestund där reportrar som finns med på länk har möjlighet att ställa frågor. Då lämnar jag över till Christer Petersson. Varsågod. Tack. God morgon. Nu kommer vi att presentera vårt åtalsbeslut och vilka slutsatser vi har dragit i utredningen kring mordet på statsminister Olof Palme. Och till stöd för min framställning så kommer vi att visa ett bildspel och även Hans Melander kommer att redogöra för delar av utredningen. Jag tänkte börja med att gå igenom lite vilka beviskrav som råder för mig och som råder för en domstol. Jag är ju ingen domstol och det är ju domstolen som efter prövning av all bevisning kommer fram till ett domslut och finner ett åtal styrkt eller inte styrkt. Men åklagaren ligger ju i tidigare skede utav rättsprocessen. Jag kan ju inleda förundersökningen om någon kan misstänkas för ett brott. Och om det förekommer anledning att ett brott har förövats så inleder jag förundersökning. Och mitt första jobb är att bedöma om någon kan misstänkas för det här brottet skäligen misstänkas. Och kommer man upp i den misstankegraden skäligen misstänkt så kan ju vår verktygslåda börja användas. Det vill säga att åklagaren kan anhålla en person så som skäligen misstänkt eller och som misstanken är starkare att anhålla honom eller henne på sannolika skäl. Efter det att åklagaren och polisen har genomfört en utredning ska ju förundersökningen sammanställas och jag för att kunna väcka åtal måste då på, som man säger, objektiva grunder kunna se fram emot en fällande dom. Det ska finnas tillräckliga skäl för att väcka ett åtal. Och i slutändan så är det ju domstolen som avgör skuldfrågan. Beträffande den här utredningen så anser jag att vi har kommit så långt som man kan begära ett av utredningen. Och det som vi kommer att presentera här på förmiddagen idag är att vi kommer inte runt en person som en misstänkt gärningsman. Och den personen är Stig Engström som jag har omnämnts i media som den så kallade Skandiamannen. Och eftersom Stig Engström är avliden så kan jag inte väcka åtal mot honom eller vidta några förhör med honom. Utan därför så beslutar jag att lägga ner förundersökningen med den motiveringen att den misstänkte är avliden. Jag ska be att Hans Melander berätta lite kring själva utredningen och dess bedrivande. Vi kan väl konstatera då att det här är ju en av världens största polisutredningar. Den brukar jämföras med mordet på John F. Kennedy och med Lockerbie-attentatet. Tittar man i Sverige så är det ju i särklass den största utredningen som har bedrivits. Man pratar om dubbelmord till Linköping, man pratar om Hagamannen, Lasermannen, Peter Mangs i Malmö. Och ingen av de utredningarna är tillnärmelsevis så omfattande som Palmeutredningen är. Den har ju pågått då sedan 1986 och handläggs av Palmegruppen på utredningsenheten på NOA. Statistik brukar alltid vara intressant och vi kan väl börja med att säga då att sedan 2017 så har det pågått ett stort projekt med att digitalisera hela utredningen. Det har pågått fram tills nu eller pågår egentligen fortfarande. Och det är först ganska nyligen som vi har kunnat läsa olika handlingar på skärm. Fram tills nu så har vi varit hänvisade till att läsa på papper istället. Och det är ju en betydande förbättring när vi kan få det på skärm istället.
Utredningen innehåller över 22 430 olika uppslag. Jag säger uppslag. Jag vet att många i framförallt media använder termen spår istället. Spår för mig är fingeravtryck, det kan vara skoavtryck och så vidare och så vidare. Jag säger uppslag, då det är väl det som är vedertaget i utredningen. Ett uppslag kan ju vara bara ett enda enkelt tips på ett A4-ark som man sen kan snabbt avfärda och lägga dakta. Det kan också vara så pass mycket utredning eller så pass mycket handlingar så att det motsvarar en normal mordutredning. Så att uppslagen varierar ju väldigt mycket. Cirka 90 000 personer ingår i utredningen. Det finns dessutom ungefär 40 000 som är mer perifert omnämnda. Det har hållits förhör med över 10 000 personer. Och många av de här har man förhört flera gånger. Den som jag tror är oftast hörd i utredningen är en man som heter Sigge Cedergren. Och han var ju en känd spelklubbsägare, tillika narkotikalangare, som fanns i kretsen runt Christer Pettersson. Han hade hört inte mindre än 43 gånger. Vi har drygt 4 000 fordon som ingår i utredningen. Och vi har 134 personer som har erkänt mordet. Utav de här så är det 29 som har erkänt direkt till polisen. Och de andra har alltså erkänt för någon annan person som i sin tur har kontaktat oss och berättat om det här. Vapendelen är ju givetvis både central och intressant. Efter dådet så anträffades det ju två stycken kulor på Sveavägen. Första anträffades 1 mars på den västra delen av Sveavägen. Och det är den kula som sannolikt har skadat Lisbeth Palme. Andra kulan anträffades 2 mars och är den kulan som har dödat Olof Palme. Och den anträffades bara ett fåtal meter ifrån själva mordplatsen. Kulorna är utav fabrikatet Winchester och är av typen metal piercing. Kalibern är 357 Magnum. Men när man säger 357 Magnum så är det ju lätt att få uppfattningen av att det är väldigt stora kulor, kraftiga kulor. Det är det inte. Med svenska mått mätt så motsvaras det av ungefär 9 mm. Och det är ju den storleken ungefär som används i en vanlig svensk k-pist. Däremot så är patronerna något längre och innehåller således mer krut, större laddning. Och därför är ammunitionen kraftigare. Vidare kan man säga att kulorna är utav bly. De är kopparmantlade. Och som namnet antyder så är de i viss mån metallbrytande. Naturligtvis beror det på vilken metall vi pratar om och hur tjock metallen är. Tyvärr är det också så att det är mycket få spår på kulorna. De är dessutom demolerade beroende på att de högst sannolikt har gått både kanske i gatan och i husfasader. Kulorna är undersökta av dåvarande SKL, Statens kriminaltekniska laboratorium. De är undersökta av Bundeskriminalamt, BKA i Tyskland. Och de har även varit på FBI i USA för undersökning. Det är så få spår på dem så att det inte ens går att säga att de här två kulorna är utskjutna av samma vapen. Däremot så råder det ingen tvekan om att det är de kulorna som är aktuella som har dödat respektive skadat makarna Palme. Det kan man säga genom att blyisotopsammansättningen är densamma
i blyrester på makarnas kläder och på själva kulorna. Så det är alltså inte så att de är utbytta eller på något sätt ditplacerade, utan det är rätt kulor som är anträffade. Man kan konstatera att kulorna uppvisar spår efter 5 stycken högervridna bommar som alltså finns inne i vapenpipan. Med ledning av det så kan man komma fram till ett antal olika fabrikat på vapen som är aktuella. Det absolut vanligaste fabrikatet är då Smith & Wesson. Tidigare hade vi en lista på 7 stycken fabrikat. Det var förutom Smith & Wesson Ruger, Taurus, Yama, Ruby, Escodin och Casnar. Senare nu har NFC, Nationellt Forensiskt Centrum, tittat närmare på det här och har kommit fram till 2 stycken ytterligare fabrikat. Och det är Mahure och pistolen Konan. Den sistnämnda tror vi inte på med anledning av att det inte anträffas några tomhylsor på platsen. Och det finns heller ingenting som tyder på att gärningsmannen eller någon annan har plockat upp tomhylsor. Det finns dessutom vittnesuppgifter som tyder på att vapnet är en revolver. Tittar man vidare på piplängden så kan man säga att det är störst, med största sannolikhet så är det en pipa som är minst 4 tum. Det vill säga med svenska mått ungefär 10 cm. Anledningen till att man kan säga det är att kulor avskjutna med ett vapen med kortare pipa uppvisar en uppsvampning på den bakre delen på kulan. Så kallad base extension på engelska. Det här är ett fenomen som uppstår när krutgaserna driver framåt kulan och när den lämnar en kort pipa så är trycket så stort bakifrån så att kulans bakre del svampas upp. Och det här ser vi alltså inte på de aktuella kulorna och därför kan man säga att vapnets pipa har varit minst 4 tum. Enligt NFC så har man provskjutit 788 vapen och de har dessutom tittat på en stor mängd kulor för att se om det finns likheter mellan de kulorna och de aktuella kulorna. Tyvärr är det så illa att NFC nu säger att det skulle vara mycket svårt, om ens möjligt, att koppla rätt vapen till kulorna. Dels med tanke då på att spåren är få, kulorna är demolerade. Och dessutom vet man ju inte vad som har hänt med det vapnet som avlossade kulorna då under tiden fram till nu. Det kan alltså vara så att det här vapnet sätter helt andra spår på kulor idag än vad det gjorde 1986. Och därför så tror man inte att det är möjligt att koppla ett vapen till aktuella kulor, tyvärr. Jag tänkte bara dra några korta exempel på intressanta uppslag som vi har jobbat med under åren. Den första som var intressant i utredningen var väl egentligen den så kallade 33-åringen. Det är en man från Blekinge, vid tidpunkten boende i Norsborg, söder om Stockholm. Han var mycket vapenintresserad, han tyckte illa om Palme. Han befann sig på ett konditori på Kungsgatan vid tillfället. Sin vana trogen så pratade han mycket med andra gäster på konditoriet. Och det med ledning av det, utav de vittnesmålna som har inhämtats från de här andra gästerna, som man kan säga att han inte är möjlig som gärningsman. Vid tidpunkten så satt han alltså på kaféet och hade inte möjlighet att samtidigt vara nere på mordplatsen. Christer Petersson känner ni alla till, antar jag. En blandmissbrukare från Sollentuna. Han dömdes ju och friades 1989. Han dömdes av en oenig tingsrätt och friades av en enig hovrätt.
Hovrätten säger att han sannolikt befann sig utanför Granden under kvällen. Lisbeth Palme har ju pekat ut Christer Pettersson vid en konfrontation. Konfrontationen kan man ha synpunkter på. Och man ska ju dessutom vara medveten om att det Lisbeth Palme gjorde, det var ju att hon pekade ut den man hon såg när hon vände sig om och tittade upp. Hon har alltså inte sett själva skjutningen. Hon vet inte vem det är som avlossat vapnet. Utan det som hon säger är att Christer Pettersson är den personen som hon såg när hon vände sig om. Det är intressant att hålla i minnet. Vi har en Christer A. Han är också, eller var också 33 år vid händelsen. Han bodde på Hälsingegatan, inte alls långt ifrån motplatsen. Han var legal innehavare av en Smith & Wesson 357 Magnum. När han skulle visa upp det här vapnet så lyckades han inte åstadkomma det. Han sa att han hade sålt vapnet till en yngling som han hade träffat nere i Kungsträdgården. Vi har inte lyckats få fram det vapnet, tyvärr. Och Christer själv är numera död. Han dog 2008. De här tre personerna är ju intressanta så tillvida att det är faktiska personer som vi har kunnat säga befunnit sig nära mordplatsen åtminstone. Sen finns det ett stort antal uppslag som mera handlar om motivbilder. Där man alltså har en tanke om ett motiv till mordet, men man har inte lyckats koppla någon person till händelseplatsen. Och bara för att nämna några sådana då, så kan man komma in på exempelvis PKK. Det var ju Hans Holmérs stora uppslag som han trodde mycket på. PKK är ju en organisation, Kurdistans arbetarparti, och de drev ju en frihetskamp gentemot Turkiet för ett fritt Kurdistan under den här tiden. De hade begått mord i Sverige tidigare, ett på Medborgarplatsen i Stockholm och ett i Uppsala. Det gjordes ett stort tillslag mot medlemmar i organisationen. Ett 20-tal personer togs in till förhör men fick släppas beroende på att det inte fanns tillräckligt starka misstankar mot dem. Kort efter det här så beslutades att Hans Holmér skulle lämna som spaningsledare. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Problemet är väl egentligen att man inte får fram någonting specifikt. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Tyvärr så finns det inte så pass mycket konkret så att man kan göra någonting åt det. Polisspåret, det är en benämning som media har gett ett antal olika uppslag som handlar om poliser, enskilda poliser, poliser i grupp, ibland i samarbete med andra yrkesgrupper, företrädesvis militärer. Inte heller här finns det någonting konkret som gör att man kan på något sätt angripa det här uppslaget. För att återvända lite grann till nutid då, så tänkte jag också säga några ord om nuvarande Palmegruppen. Under våren 2016 gick större delen av den tidigare gruppen i pension. Vi var då 6 stycken och 4 stycken av de här 6 då gick i pension. Det fanns ett behov av nya medarbetare och under hösten 2016 så rekryterades 3 stycken nya medarbetare. Under årsskiftet 2016-2017 så började
en ny åklagare introduceras i ärendet, Christer Petersson. Och i februari 2017 så tillsattes han som ny åklagare, rent formellt. Gruppen, Palmegruppen, består just nu av en stycken gruppchef till lika spaningsledare, två stycken kriminalinspektörer och en civil utredare. Ska man säga någonting också om hur Engström blev intressant i utredningen, så börjar det egentligen med att den nya gruppen skulle introduceras i ärendet. Jag gjorde som jag brukar göra och rekommenderar att man skulle läsa granskningskommissionen från 1999. Och efter det så började gruppen arbeta med olika uppslag. Men vi beslutade oss också för att det skulle ske en genomgång utav det material som gällde dels brottsplatsen, händelsen och de personer som varit närvarande. Det här gjorde då att vi kom fram till att det fanns en person som inte stämde in i den övriga bilden. Det fanns en person som inte passade in. Hans uppgifter gick inte att förena med övriga vittnens. Vi började titta på det här under sommaren 2017 och under hösten 2017 så började vi aktivt arbeta med det här. Efter en kort tid så redogjorde vi för det här för åklagaren och vi fick då direktiv från Petersson att vi skulle fortsätta koncentrera oss runt den här personen. Och med det så lämnar jag åter ordet till Petersson. Själva mordet, det har ju diskuterats mycket om den person som vi tror har varit involverad i det, om han agerade ensam eller som en del i en konspiration. Och vi har ju ägnat ganska mycket tid åt att försöka kartlägga andra personer, grupperingar och företeelser i tiden runt mordet för att kunna hitta spår kring en konspiration. Man kan notera att det rörde sig en hel del intressanta personer, det fanns intressanta sammanslutningar. Men vi har inte kunnat hitta något stöd för en konspiration. Jag återkommer till det lite senare. Men det går inte helt att avfärda att han skulle ha ingått i en större konspiration. Som Hans var inne på, så initialt så var det inte den här lilla Palmegruppen som vi har arbetat med de här senaste åren, utan det var ju många poliser inblandade från start. Och som det är i stora mordutredningar så arbetar man ju med flera misstänkta eller flera personer, flera olika uppslag, och allting ska ju ske ganska samtidigt. Man la ju vikt vid, eller olika vikt vid olika spår, och det ledde ju till, menar jag, att värderingen av vittnesutsagor gjordes på ett annat sätt än vad vi skulle ha gjort idag. Eller man kanske inte överhuvudtaget värderade vad personer som påstod sig ha varit på platsen lämnade för uppgifter. Man kan notera att det här mordet skedde inför en ganska många människor som såg hela eller delar av förloppet av det som hände. Och det har ju varit synnerligen varierande uppgifter från de här vittnena, men en överensstämmande bild känner vi oss rätt säkra på, och det är ju att mördaren springer på Tunnelgatan österut. Däremot när man kommer in på mer specifika saker som hur såg den flyende personen ut, så har ju signalementet varierat rätt ordentligt med tiden, eller mellan olika vittnen och också med tiden. Det är få, om ens någon, som har sett ansiktet och som har kunnat lämna något signalement där vid lag, medan flera personer har kommenterat klädseln eller delar utav klädseln. Det som har försvårat i utredningen för våran del här nu, det är att jag faktiskt gått
i dagens läge drygt 34 år sedan händelsen. Och det innebär ju att personer som var i sin kraftsdagar då kanske inte finns bland oss nu, eller i vart fall är väldigt gamla. Muntlig bevisning som är ju en färskvara, och det blir inte bättre ju längre tiden går. Och som han sa, vi hade ju förhoppning att vi skulle kunna få klara besked från NFC. Men NFC säger ju att det blir med dagens nuvarande teknik så kommer det förmodligen inte att kunna gå och binda ett vapen till mordplatsen. Och det innebär ju det att det vi har att arbeta med i stor utsträckning är ju samma tekniska bevisning som säkrades vid den här tidpunkten vid mordtillfället. Det som inte heller har underlättat i utredningen har ju varit den stora inverkan som media har haft på vittnen i utredningen. Man kan ju notera och förstå att det har varit ett väldigt stort intresse för vid mordtillfället. Tidningarna var ju fyllda av artiklar. Det hölls intervjuer med vittnen. Det publicerades bilder på vittnen och deras berättelser återgavs i media. Och det har ju vi märkt att uppgifterna som vittnen lämnar har ju varierat i vissa fall ganska ordentligt mellan de första förhören och vad som senare hänt på grund av att de har läst vad andra har sagt och har sett bilder av personer på platsen. Så det är en sak som har försvårat vårt utredningsarbete. Man kommer ner då på våra slutsatser kring gärningsmannen, och jag har ju varit inne på de beviskraven vi har och att jag inte, eller åklagaren inte är en domstol. Och vi kan ju också notera, som jag sa, att den tekniska bevisningen kommer inte att kunna ge oss någon hjälp av allt att döma, utan det är som det är, den tekniska bevisningen är som den är. Och att vi måste bedöma materialet måste bedöma vad som hände vid den här tidpunkten på befintligt material. Om man då mer specifikt går in på de uppgifter som lämnats kring den flyende mannen som är, påstår vi, gärningsmannen, så kan man ju notera att flera av de vittnen som hördes inledningsvis och även sedermera har pratat om en person iförd en längre jacka eller en rock. Det har varit ganska samstämmiga uppgifter där att det har varit en längre jacka som har gått längre än midjan i vart fall. Det här var ju en vinterkväll, och uppgifterna om personen i fråga hade en huvudbonad på sig eller inte har varierat ganska mycket mellan vittnena. Vissa menar att han var barhuvad, några att han hade en stickad mössa och någon att han hade en keps på huvudet. Det finns några vittnen som enligt min uppfattning har utkristalliserat som väldigt viktiga i den här utredningen och kanske inte har fått den uppmärksamhet som deras uppgifter förtjänar. Dels gäller det en person som heter Lars Jeppsson som befann sig inne på Tunnelgatan i korsningen Tunnelgatan Luntmakargatan. Jag kommer att närmare gå igenom hans uppgifter sen, men han lämnar tyvärr ett ganska vagt signalement på den person som han ser springa förbi på Tunnelgatan. En sak var Jeppsson dock säker på, det var att den flyende mannen hade en keps på huvudet. Ett annat vittne som är synnerligen intressant är ju då Yvonne Nieminen. Hon befann sig uppe på David Bagares gata på Brunkebergsåsen. Och hon pratar ju också om en person som hon möter som är iklädd en mörk längre rock och att han har en mindre väska med sig. Och jag återkommer till Nieminens uppgifter eftersom de är centrala. Den person som Stig Engström, alltså som har berättat för polisen hur han själv var klädd vid den här tidpunkten när han gjorde sina iakttagelser. Han hade en knälång mörk rock. Han hade en keps på huvudet. Han hade glasögon. Och han hade med sig en handlovsväska, en mindre väska som han hade runt vid handleden.
Han är 102 cm lång, väger drygt 80 kilo och är 52 år gammal. Han ställer upp i olika mediasammanhang och det här är ett foto av honom där han är klädd. Man påstod att han var klädd aktuell på mordkvällen. Man kan ju notera att han påstår om sin klädsel stämmer väl överens i vart fall med den här rocken, med flera av vittnarnas uppgifter och också kepsen som Jeppsson nämner och den lilla väska som Yvonne Nieminen nämner. Det som har varit märkligt när vi har gått igenom materialet är ju att inget av de andra vittnen som har varit på brottsplatsen har pekat ut eller känt igen Stig Engström som överhuvudtaget har varit på brottsplatsen. Han har ju, som jag återkommer till, berättat en hel del om vad han gjorde på brottsplatsen och hur han har agerat. Men har han varit där så har han försvunnit innan han gett något som helst intryck på något vittne som har varit på platsen. Ingen har kunnat lämna några uppgifter om Stig Engström. Några av hans egna uppgifter kring sitt eget agerande under kvällen stämmer i delar överens med hur vi menar att gärningsmannen, alltså mördaren, har agerat under kvällen. Stig Engström gick ju något under radarn i polisutredningen, men vi har tittat lite på hans bakgrund. Och vi kan ju konstatera att han sedan tidigare haft bekantskap eller var van att använda vapen. Han var anställd inom de militära. Han var medlem i en skytteförening. Han rörde sig i sitt bostadsområde i vad man får väl kalla för palmekritiska kretsar. Det var människor, hans efterlevande och bekanta som han haft, beskriver det som att det var ganska avog inställning till Olof Palme och hans politiska gärning i de här kretsarna. Vi vet också att Stig Engström under en längre tid brottades med ekonomiska problem. Han levde över sina tillgångar och dessutom i vart fall tilltagande med tiden en alkoholproblematik som han fick delvis vård för. Det har ju diskuterats mycket om vapen och som vi noterar här så har ju Stig Engström haft en viss vana eller bekantskap med vapen i en som militära gärning och sitt medlemskap i skytteförening. Men vi har inga klara uppgifter som kan sätta ett vapen i handen på Stig Engström. Det som vi kunnat konstatera var ju att en person i hans grannskap, den som i media har kallats för vapensamlaren, hade en mängd vapen hemma hos sig. Han hade ett rum fullt med skjutvapen som han samlade på. Vi har gjort beslag av åtminstone ett vapen som stämde överens med den kaliber på, som vi misstänker användes vid brottsplatsen. Men tyvärr fick vi inte ett positivt svar ifrån NFC. Men med tanke på vad som sedermera händer så säger vi att han måste ha haft ett vapen i handen aktuell kväll med tanke på vad som händer. Han har ju i olika sammanhang och ganska, inte detaljrikt men mångordigt berättat om sina egna uppgifter, sina egna aktiviteter under mordkvällen. Enligt dem så jobbar han över den här fredagskvällen som det är fråga om. Och han jobbade så idogt så att han var på sitt kontor hela kvällen. Han var aldrig ute och rörde på sig. Det finns uppgifter i utredningen. Det är väktare som arbetade i Skandiahuset. Att Stig Engström gick ut under kvällen. Det som är oklart med de här vittnena är att man får inte exakt klockslagen när han skulle komma tillbaka till Skandia. Men han har varit ute någon gång
mellan 8 och eller kommer tillbaka till Scania någon gång mellan 8 och 9 på kvällen. Det här är en uppgift som han inte har nekat, som han inte har berättat om för polisen, utan har sagt hela tiden att han har jobbat inne på sitt kontor hela kvällen. Nästa dag på lördagen så skulle han enligt planerna åka på en skidsemester med sin fru, och det var ju därför han var tvungen att jobba över, han var tvungen att färdigställa arbetsuppgifter. Enligt hans egna uppgifter så stängde han sin tjänstedörr klockan 23.15. Han jobbade på första våningen i Scania-huset och gick ner för trappan, bytte några ord med väktarna nere i receptionen och stämplade sedan ut från sin arbetsplats. Enligt en teknik som Scania hade så hade han ett inpasseringskort, och vi har kunnat notera att det inpasseringskortet användes klockan 23.20. Men eftersom stämpeluret gick fel så var den verkliga tiden 23.19 när han gick ut. Och han lämnade då Scania-huset via Sveavägen 44. Mordet skedde 23.21.30 cirka. Stig Engström berättade för polisen och sedermera att han skulle åka tunnelbana till Mörby centrum och han skulle åka tunnelbana från T-centralen. Enligt vad vi har kontrollerat så gick den sista tunnelbanetåget den här kvällen mot Mörby centrum klockan 23.48 på kvällen. Och enligt min uppfattning så hade han alltså synnerligen gott om tid på sig för att ta sig till T-centralen och åka mot Mörby centrum. Ändå så säger han att han var mycket stressad. Han upplevde att han hade svårt, att han måste hinna med tåget och kände sig mycket stressad. Man får betrakta som tämligen oklart vad som precis händer när Stig Engström lämnar Sveavägen 44. Antingen så gör han som han själv säger, att han svänger omedelbart vänster, alltså Sveavägen söderut, går neråt och kommer ner mot brottsplatsen. Eller så hade han i själva verket en annan tanke, att han skulle gå upp till Odenplan och där ta en nattbuss hem istället. Det skulle också medföra mera tid att träffa och se makarna Palme och bestämma sig i sitt uppsåt att utföra gärningen. Men idag, 34 år efteråt drygt, så går det inte att fastställa exakt vilken väg Stig Engström tog. Men att han har sett makarna Palme någonstans längs Sveavägen, det är vårt klara antagande. Och att han var beväpnad har ju varit inne på sedan tidigare, och vi kan inte närmare utreda hur det här vapeninnehavet har kommit i stånd. Som sagt, han var stressad och ville då se hur mycket tid han hade på sig för att komma ner till T-centralen. Han har berättat väldigt målande att han hade en klocka försedd med en svart urtavla. Han hade sitt armbandsur med en svart urtavla. Och den urtavlan var svår att se i mörkret som rådde på kvällen. Och därför så snäddade han in mot huskroppen vid Sveavägen mot ett skyltfönster för att kunna titta på vad klockan var. Och i och med att han var så koncentrerad på det så uppmärksammade han inte makarna Palme som gick tämligen på Sveavägen, och han uppmärksammade heller inte att de blev beskjutna. Han varken hörde eller såg någonting av att de blev beskjutna. Enligt hans egna uppgifter så är det först när han nästan snubblar på den liggande Olof Palme som han blev varse att någonting hade hänt. Han var inte omedelbart medveten om att det var en beskjutning, säger han, utan trodde att det var någonting annat. Men det var först då han märkte att någonting hade inträffat här på gatan. Han säger också att han är tämligen snart framme. En av de första som är framme vid den skjutne. Han pratar om några unga personer som är framme för att ge
Olof Palme första hjälpen, och de ska redan vara där när Stig Engström kommit fram till brottsplatsen. Och enligt vår uppfattning så stämmer inte detta tidsmässigt med vad vi har kunnat konstatera beträffande personer i fråga. Jag återkommer något till det. Han berättar också en intressant uppgift, att när han kommer fram till brottsplatsen så tittar han in på Tunnelgatan österut. Han ska då ha sett en person som stod i korsningen med Lundmakargatan vid en upplyst fastighet där. Det han såg var en man som han bedömde var i 20-årsåldern, som hade en mörkblå täckjacka på sig. Och han såg honom i några sekunder innan han försvann. Alltså den här mannen inne på Lundmakargatan. Och enligt egen uppgift så pratade Stig Engström med Lisbeth Palme. Och här har hans uppgifter varierat något, så vi vet inte vad hans slutliga uppgift är. Om han gör iakttagelsen av den jackklädde mannen före det han pratar med Lisbeth Palme eller efter. Men att han säger sig ha pratat med Lisbeth Palme på brottsplatsen. Av Lisbeth Palme skulle han också ha fått ett signalemente, säger han. Och det signalement som Lisbeth Palme uppgav för honom var att gärningsmannen hade haft en täckjacka på sig, en blå täckjacka. Så vitt känt, och vi har gått igenom det här ordentligt, så har Lisbeth Palme aldrig någonsin omtalat att hon har pratat med en man, en civil man, alltså icke-polis på brottsplatsen, och definitivt inte lämnat något signalement till honom. Att hon har pratat och agerat på brottsplatsen har ju handlat om att han vill få hjälp till sin skjutne make. När polis kommer till platsen efter några minuter så sa det sig Stig Engström sluta upp eller inte fortsätta sina upplivningsförsök eller hjälpa till att försöka rädda Olof Palme, utan han reser sig upp och visar polisen vart gärningsmannen eller misstänkte gärningsmannen tog vägen. Och han ställer sig upp i hela sin längd och pekar in mot Tunnelgatan och sa till polisen att gärningsmannen sprang ditåt. Det här har vi också försökt efterforska, om det är någon person som ska ha agerat på det här sättet på brottsplatsen framme vid Olof Palme, och i alla fall ingen polisman har kunnat bekräfta den uppgiften. Dessutom finns det andra vittnen som har pratat om att de var för sig har meddelat gärningsmannens flyktväg för polisen, och de har inte varit Stig Engström. Stig Engström säger själv att han gav den här riktningen för den flyende gärningsmannen och hade pekat på Tunnelgatan österut, men han glömde att ge polisen en ganska viktig sak, nämligen ett signalement. Polisen bör ju helst veta vem de ska leta efter om de ska springa efter honom. Och därför beslöt sig Stig Engström för att själv springa efter polisen och meddela signalementet. Han har själv hållit på med friidrott i sin ungdom, springer ganska fort som jag kommer att förevisa. Men trots detta så på de metrarna som är fram till korsningen med Lundmakargatan, som inte är någon längre distans, så har polismännen helt och hållet försvunnit. Stig Engström kan inte se de här polismännen. De är som uppslukade. Och där vet vi ju att polisen har varit framme vid den trappa som leder upp mot David Bagares gata. Man har kontrollerat en hiss som också fanns där. Man har kontrollerat en rulltrappa. Men detta har inte observerats av Stig Engström enligt egna uppgifter. Han säger att han har återvänt till brottsplatsen. Ingen har sett honom komma tillbaka till brottsplatsen. Och en förklaring till det som han lämnar till polisen är att han inte tog samma väg tillbaka till brottsplatsen som han sprang efter poliserna, utan han gick på andra sidan byggbaracken
in vid Tunnelgatans södra sida. Så ingen har sett honom gå här heller tillbaka från brottsplatsen. Och definitivt inte de poliser som kommer tillbaka efter att ha sprungit efter den misstänkte gärningsmannen. Engström berättar sen att han har velat rapportera för polisen vad det är han har sett för någonting. Men polisen är upptagen med att prata med andra vittnen på platsen. Och Engström hör ett vittne som pratar med polisen, och att det vittnet skulle ha lämnat signalement som stämde överens med hur Stig Engström var klädd, med keps, glasögon, en längre mörk rock. Och Engström ville ju därför korrigera de här uppgifterna. Han tyckte att det var onödigt att polisen skulle få det här felaktiga signalementet, utan Engström ville ju framhålla sitt signalement som han hade fått höra från Lisbeth. Men polismannen var inte intresserad av Stig Engströms uppgifter. Man hade redan ett vittne, säger Engström att polismannen sa, så att man struntade i att ta upp de uppgifter som Engström hade velat lämna. Även om det var kaotiskt på platsen och jobbet, så har vi konstaterat att det finns inte någon person, ingen polisman, inget vittne, ingen annan, som har omtalat när man sett Engström framme hos någon polis efter dådet, och definitivt inte agerande på det sätt han själv säger. Utan enligt egen uppgift är han kvar på brottsplatsen en stund, Stig Engström, och gick sen tillbaka till Skandia. Vi vet genom väktarna som jobbade på Skandia att Engström kommer tillbaka vid 23.45 tiden till Skandia. Han är då ganska uppskakad. Han kommer in på Skandia och ringer därifrån till sin fru. Enligt egen uppgift så dricker han en kopp kaffe, och han hade gott om tid på sig nu, menar han, och gick upp mot Odenplan där han tog nattbussen hem och åkte ut till sitt bostadsområde. Frågan som vi har ställt oss den här sist, vad gjorde Stig Engström under de här 20 minuterna drygt eller omkring utan att någon person har sett honom? Är det bara en person som har velat hamna i rampljuset och lämna en berättelse som gör honom viktigare än vad han i själva verket var vid det här tillfället? Eller finns det någonting annat bakom det här? För vi har kunnat notera, och vi har gått igenom noggrant, att inget vittne, menar vi, har berättat om Stig Engström eller hans agerande under hela händelseförloppet. Och dessutom så återkommer jag till hans klädsel som han själv har uppgivit, med den långa rocken, kepsen och glasögonen och handledsväskan. Om man tittar på övriga vittnen runt brottsplatsen, jag tänker inte gå igenom varje vittne för sig, men man kan säga att de som har kunnat lämna uppgifter kring signalemente har ändå varit ganska klara med vissa delar av klädseln. Man pratar om ett mörkt, rockliknande, knälångt plagg. I det fallet så är det Anders Björkman som menar att gärningsmannen hade en mörk stickad mössa på sig. Anna Hage, som är fram och ger första hjälpen till Olof Palme, pratar om en medelålders man i trekvartslång rock, troligen barhuvan. Jan-Åke Svensson pratar om en trekvartslång mörk jacka med mörkt hår eller mörk stickad mössa. Anders Delsbom pratar inledningsvis om en långrock som går ner till knäna, att den ska vara ett gråaktig med svarta inslag, och att han haft gärningsmannen hade en huvudbonad. Ytterligare pratas om en mörk eller mörkblå stickad mössa med ett mörkt rockliknande plagg som går till knäna. Det är en mörk, lång kappa, snedsträck rock som går ner till knäna. Knälång, mörk rock. Osäker på huvudbonad. En som är säker på att det inte var huvudbonad, men att det var en ytterrock som inte gick hela vägen till knäna. Mörk, lång, sladdrig rock. Inge Morelius, mörk rock, längre än en jacka,
med en mörk mössa. Mörk halvlång rock. Och, men där kunde inte vittnet tala om det var en man eller kvinna som iakttagelsen avsåg. Mörkt svart hår, mörka byxor och mörk jacka, hade något mörkt på huvudet. Och jag menar att om man läser de här och analyserar vad vittnen har sagt, så talar mycket för att den springande personen, som tillika bör vara gärningsmannen, har åtminstone att skäl talar för att han har varit en rockförsedd man som har sprungit in här, och att han har varit en man i en mörk rock i så fall. Vittnet Lars Jeppsson, som jag sa, har ju varit synnerligen viktig i utredningen. Han är en central gestalt. Han har tidigare under kvällen varit på ett ställe för att avnjuta och lyssna på musik. Och har sedan gått på Luntmakargatan, som är en parallellgata till Sveavägen. Och kommer fram till korsningen med Tunnelgatan. Han överlägger med sig själv om man ska gå på nattbio och hamnar i höjd med en byggbarack som finns längs med Tunnelgatan. Han ser därför inte omedelbart ner mot brottsplatsen, men han hör ett ljud som han har svårt att placera, och han böjs fram och tittar och ser då hur en person faller ner mot marken, och den personen påstår jag är Olof Palme. Kort därefter så hör Jeppsson hur steg kommer på Tunnelgatan, och att någon springer förbi på Tunnelgatan i riktning mot de trappor som ligger vid Tunnelgatans slut. Jeppsson själv håller sig fortfarande dold inne vid baracken. Han har alltså befunnit sig vid, i den här skissen så är det ju då uppmålat en barack. Han gömmer sig där vid hörnet och ser den förbiskyndade mannen springa på Tunnelgatan ut i korsningen och försvinna upp för trapporna upp mot David Bagares gatan. När han ska gå ut sen för att ta reda på var den här flyende mannen tar vägen någonstans, så går han ut till den rödmarkerade platsen, alltså i korsningen Tunnelgatan, Luntmakargatan, och tittar efter den flyende mannen. Allt talar för att det är mördaren som Jeppsson ser kommer springande. Därför är ju hans uppgifter om signalement och liknande väldigt viktiga. Men tyvärr så har Jeppsson inte kunnat göra några bra iakttagelser av den springande personen. Men en sak la han märke till och har han vidhållit säkert, det är att den springande mannen hade en keps på sig. Och det hade ju också Stig Engström enligt egen uppgift den här kvällen. Och först när den här mannen som springer förbi, som jag påstår är Engström, har hunnit en bit upp i trappan som avslutar Tunnelgatan, så vågar sig Jeppsson fram. Som jag visade på den här skissen så går han fram mot korsningen i Tunnelgatan, Luntmakargatan. Jeppsson spanar efter den flyende och kunde notera att den flyende mannen, när han har kommit upp till krönet på trappan vid Tunnelgatan, så vänder han sig om och tittar neråt och får då syn på Lars Jeppsson. Ja, eller vi påstår att han har möjlighet att se Lars Jeppsson. Jeppsson blev ju rädd för att han skulle kunna bli iakttagen och sedd utav av den flyende mannen, så att han kastar sig tillbaka eller tar sig snabbt in i skydd av baracken igen för att inte bli exponerad inför den flyende mannen. Oklart hur lång tid han överlade sig med sig själv, men det tog en stund innan Jeppsson påbörjade ett förföljande av den flyende mannen, men det gör han. Han börjar springa efter. Han börjar springa upp för de här trapporna han också. Om man går tillbaka till Engströms berättelse till polis och i andra sammanhang, så har han sagt att han har gjort
en iakttagelse av en man i korsningen Tunnelgatan Luntmakargatan. En man iklädd en blå täckjacka. Av de signalmängdsuppgifter som han lämnar under förhör så menar jag att man kan hålla förvisst att det är Jeppsson han beskriver och som han har sett. Till yttermera visso så har han ju pekat ut Jeppsson i samband med att han får sett bilder på honom utav polisen. Och han har beskrivit när han gjorde den här iakttagelsen. Det vill säga att ganska snart efter det han kom fram till brottsplatsen. Han höll ju på att snubbla på Olof Palme nästan. Men det var två andra personer, två yngre personer som var framme och gav första hjälpen till Olof Palme när Engström kommer fram. Och han säger ju också att han själv har pratat med Lisbeth Palme och av henne fått ett signalement om en man i en blå täckjacka. Så att enligt Engströms uppgifter så har han gjort de här iakttagelserna av Jeppsson ganska tidigt i händelseförloppet. Men om de uppgifter som Engström lämnar, om de stämmer och är korrekta, då måste redan ha hunnit komma bilar till platsen. Bilar som har släppt av de två yngre personerna som är framme med första hjälpen. Och de bilarna parkeras då på Sveavägen. Och det här är en viktig uppgift, menar jag. Som tidigare gått igenom så har ju Lisbeth Palme aldrig omtalat att hon har pratat med någon civil man. Och ingen annan har ju sett honom på brottsplatsen. Men om då Engströms uppgifter är korrekta, att han har sett den här personen i korsningen, så måste han ha befunnit sig någonstans. Jag har visat upp en skiss sen tidigare, men han måste ha befunnit sig längs med den gula linjen som finns på den här skissen. Och då kan man ju tänka sig att Engström, om han vill förhärliga sig själv och göra sig mer viktig än vad han själva verket var vid den här tidpunkten, att han befann sig på Sveavägens västra sida, alltså på andra sidan Sveavägen, och gör de här iakttagelserna. Då menar jag att den uppgiften är inte trolig eller ens sannolikt, eftersom enligt hans egna uppgifter så måste ju de unga personerna ha kommit fram och bilar är parkerade på Sveavägen som blockerar sikten in längs Tunnelgatan. Har han stått på brottsplatsen och gjort de här iakttagelserna utav Jeppsson, så borde han ju av allt att döma, av all logik, borde han ha upptäckts eller setts utan någon person. Men ingen har sett honom på brottsplatsen på det sätt han själv beskriver att han agerat. Utan den enda rimliga förklaringen, menar jag, till att han har sett Jeppsson, det är att han är den personen som står uppe på trappkrönet, tittar ner och då ser Jeppsson i korsningen innan Jeppsson gömmer sig vid byggbaracken igen. Man kan ju fråga sig då, Jeppssons uppgifter, de är inte sådana så att han borde vara en intressant misstänkt gärningsman. Och man kan väl notera att han har ju hört flera gånger utav polisen, och ett par av förhören var ganska tuffa. Man hade svårt att riktigt tro på hans berättelser, men han har vidhållit de uppgifter han lämnar, och det är enligt mig saknas anledning att tro att han ljuger i de förhören som har hållits med polisen. En annan sak, en kanske viktigare del, är ju att han var hans längd. Han är 164 cm lång, Jeppsson. Och det stämmer ju inte alls överens med hur vittnen och målsägaren berättat om den misstänkte gärningsmannen, som ju skulle ha varit längre än Olof Palme, som ju var över 170 cm lång. Så att Jeppsson enligt våran uppfattning är ett vittne som befinner sig på den här platsen, men stämmer inte in på bilden så som en gärningsman. När Jeppsson enligt egen uppgift springer efter den flyende personen, och när han nästan har kommit upp för trappan,
så möter han en kvinna som heter Yvonne Jemnen. Hon är ute och går med en manlig bekant. Och hon berättade att hon strax dessförinnan hade sett en springande man på David Bagares gata. Och Jeppsson fortsatte att springa i den här riktningen i hopp om att kunna hinna ifatt den flyende mannen. Men kan inte se honom och avbryter därför sitt förföljande. Han söker därefter kontakt med polis och förs tillbaka ner mot brottsplatsen. Yvonne Jemen är en kvinna som har lämnat synnerligen intressanta uppgifter men har tyvärr behandlats rätt styvmoderligt under den här utredningen. Och hon åberopades ju exempelvis inte i rättegången, varken på försvarssidan eller på åklagarsidan. Hon hade varit på en lokal på Johannesgatan tillsammans med sitt sällskap och var på väg därifrån. Och när man svängde in på David Bagares gata så observerade hon en man som sprang på andra sidan gatan på trottoaren där. Och då ska man märka att Yvonne Jemelen hade ju inte hört själva något skott som hade avlossats eller några skott som hade avlossats. Och hon visste alltså inte att någonting hade hänt, men hon gjorde iakttagelser som hon kunde redogöra för i polisförhör. Hon berättar, och det här är uppgifter som hon lämnar tämligen snart efter mordet, alltså den 2 mars. Hon berättar om att hon har mött en man som springer på David Bagares gata. Att den här mannen har en liten väska med sig, ungefär 20x15 cm stor väska som han försöker öppna eller stänga. Hon reagerar på att han inte stannar upp och slutför det han håller på med, utan han gör det medan han springer. Han var iklädd en mörk rock som gick en längre bit ner. Enligt henne var den öppen och fladdrade i nattvinden. Och det såg dessutom ut som han hade svårt att springa. Han halkade omkring. Det var i snömodd på trottoaren och att han inte verkade ha några därför lämpliga skor på sig, några ytterskor, utan han halkade. Och hon bedömer den personen som springer förbi någonstans mellan 30 och 40 år, ungefär 175-178 cm lång. Det lämnar hon, den uppgiften lämnar hon till polisen den 2 mars, alltså på, när det gått över midnatt den här aktuella mordkvällen. Och man kan ju fråga sig retoriskt vem som var iklädd en mörk rock, hade en mindre väska med sig och kom från ett kontorsjobb. Och vad jag menar är att om man har jobbat inne på kontor så har man inte på sig vinterkängor utan kanske har ett par mindre väl lämpade ytterskor på fötterna och som skulle förklara att man halkade på en snöklädd trottoar. Och den personen i det här sällskapet är Stig Engström. Efter det att Yvonne Jemne har gjort sina iakttagelser så är det ingen som har sett Stig Engström. De har inte sett honom före heller. Men det nästa säkra punkt det är när han kommer tillbaka till Skandia så klockan cirka 23.40. Efter mordet så agerar Engström också på ett märkligt sätt enligt min uppfattning. Anledningen till att han jobbade över den här fredagskvällen var att han och frun skulle åka på skidsemester på lördagen. Och istället för att packa eller förbereda sig för sin skidresa så sökte han information. Han ringde in till sin arbetsgivare och ville ha uppgift om när han stämplar ur från arbetsplatsen. Och vi har hört, det är åtminstone två personer som har pratat med Engström före klockan 12 på dagen och där Engström var mycket angelägen om att få sin utpasseringstid ifrån Skandia. Och som skäl för detta att det var viktigt för dem att få de här uppgifterna var ju att polisen, pressen och Norge jagade honom, som han sa.
Det är något märkligt i den uppgiften är ju att ingen kände till Stig Engström. Ingen hade, han hade inte fått lämna sin uppgift till polisen. Och så vitt känt så hade inte media i vart fall hans namn innan han själv tog kontakt med polisen och media. Vad vi vet är att på tv så var det extra sändningar, extra nyhetssändningar på mitt på dagen klockan 12. Och i den här sändningen, ungefär efter 8 minuter, så pratades det om att man lämnar ett signalement på den misstänkte gärningsmannen. Och det skulle vara en person som skulle vara 30-45 år, 170-180 centimeter lång, mörk klädsel, och sägs det i sändningen att han möjligtvis skulle ha en keps. Detta föranledde Engström att innan han hade fått sin inpassningstid, som var väldigt viktig för honom att få, så ringer han själv till polisen klockan 12.20 på lördagen. Och han lämnar en berättelse om vad han har gjort på kvällen och säger också att han tror att det signalement som har gått ut i den här nyhetssändningen kunde avse honom själv. Och han nämner då för polismannen den här mannen i blå täckjacka, det vill säga Jeppsson. Och han nämner att, till vad jag menar, till styrkande av sina egna uppgifter, att även Lisbeth Palme skulle ha pratat om den här mannen i blå täckjacka. Han nämner inte allting vad som har hänt, och han nämner inte all utrustning han själv haft med sig, bland annat inte den handledsväska eller handlovsväska han hade med sig. Han hade bar vid tillfället. Efter den här poliskontakten, inte heller då påbörjar Engström, så vi känt, någon resa eller någon förberedelse för resa, utan han kontaktar istället Svenska Dagbladet. De skickar ut en reporter och en fotograf, och de kommer hem till Engström i hans fastighet, fotar honom vid köksbordet, och man skriver en artikel om de iakttagelser han har gjort på mordkvällen. Och den här bilden, artikeln, publiceras sen på söndagen den 2 mars. Är man konspiratoriskt lagd eller är man cyniskt lagd, så kan man tycka att det var ett smart drag av en mördare att så att säga bränna sitt utseende, att ställa upp och lämna uppgifter, så att blir man utpekad sen i utredningen så kan man ju alltid hänvisa till att man har varit med i mediala sammanhang. Vi har forskat en hel del kring det här, men av att allt att döma så åkte Engström på skidsemester på söndagen den 2 mars. Och vi har inte kunnat hitta några omedelbara spår att han har tagit kontakt med polis eller media där. Men däremot var ju tidningarna fulla av uppgifter kring Palmemordet. Bland annat så nämns ju då den här lilla väskan som Nieben har talat om. Man har pratat om den här springande mannen uppe på Brunkebergsåsen. Man visar en bild på Lars Jeppsson och hur han var klädd. Och man citerar uppgifter från olika vittnen. Och skriver också om hur polisbilar, i vilken ordning de kom till platsen och vilka åtgärder som polisbilar vidtog. Eller inte polisbilarna, men poliserna som färdades i polisbilarna. När Stig Engström kom tillbaka från sin skidresa så höll polisen ett nytt förhör med honom. Och det var liksom det första förhöret när han själv tog kontakt med polisen, ett telefonförhör. Och han kunde då beskriva vilken typ av polisbilar och när de hade kommit till platsen. Och han nämnde för polisen att han hade haft en mörkbrun handlovsväska. Någonting närmare än att Engström fick lämna sin berättelse, något ändrad från den ursprungliga, företogs inte. Och också nästa dag så höll man ett förhör med honom. Det framgår inte av förhörsprotokollet om det är via telefon eller om han har varit på plats. Men sammanfattningsvis där är att Engström berättar sin berättelse, får inga följdfrågor och det sker inget ifrågasättande av de uppgifter som lämnas.
Polisen som sagt hade ju en hel del att arbeta med inledningsvis, och man beslöt att man skulle göra en vittnesrekonstruktion med ett antal vittnen som hade befunnits på platsen. Och en sån genomfördes på helgen runt den 5 april. Varför, och det har vi försökt att förstå, så inbjöds dock inte Stig Engström till den här rekonstruktionen. Men anledningen till det har vi inte kunnat färdigställa, men det var konstaterat att Stig Engström hörde inte de vittnen som fick medverka och berätta vad han hade sett eller vad han hade gjort för polisen. Han hade tidigare i sitt yrkesliv arbetat inne på Sveriges Radio och hade bekanta där som satte honom i kontakt med rapportredaktionen, och han beslöt sig därför för att göra en inom citationstecken en egen rekonstruktion som spelades in och sändes ut i nyhetssändningen. Skandia ligger på Sveavägen 50 meter från den plats där Olof Palme mördades. 10:20 den 28 februari lämnade Stig Engström sitt arbete på Skandia för att hinna med sista tunnelbanan hem. Han hade bråttom. I höjd med annonspelaren kollade han sin klocka för att se om han skulle hinna med tunnelbanan. Samtidigt hörde han två smällar. Men han misslyckades med att få tag i polisen och återvände till motplatsen. Hade kanske sett Stig Engström springa från platsen och tagit honom för mördare. Engström försökte... Nej, då visste ingen av oss fortfarande att det var Olof Palme det gällde. Så intresset hade inte hunnit att skruvas upp. Så att de var mer än nöjda med det vittnet de redan hade tagit. Polisen var inte intresserad av dig, vad nej, du hade säga? Nej. Trots att du ville påpeka att det var du själv som hade blivit beskriven som mördaren alldeles nyss. Ja, men det var ointressant. Det var ett ointresse hela tiden ända fram tills att ambulansen strax efteråt kom och man fick veta vem personen var. Dagen efter läste han om mordet i tidningen och tyckte se sig själv avbildad som mördaren. Polisens efterlysning i tidningen stämde till stora delar överens med hur han själv var klädd på kvällen. Keps, stålbågade glasögon, 1,80 lång, 3/4 lång jacka. Han ringde polisen för att återigen försöka påpeka möjligheten att det var en förväxling, men utan resultat. Ja, man sa att det var intressant att höra, men antagligen så hade man inte tid att ta och göra någonting åt det just då, därför det var ju många som ringde överhuvudtaget. Igår och idag genomförde polisen flera rekonstruktioner av mordet på Olof Palme. Hela kvarter spärrades av. Ett tiotal vittnen från mordkvällen kallades in. Men Stig Engström, som var en av de absolut första på mordplatsen, hade inte tillkallats. Själv tror han att han skulle kunna hjälpa polisen med ytterligare detaljer. Han är utbildad reklamman och har ett mycket bra bildsinne. Idag känner han sig förbegången och besviken. Ja, när man säger att man håller på och lägger pussel och ska försöka och få bort bitar som inte hör till pusslet, så ska man ju i alla fall inte ta bort bitar som man vet hör till pusslet. Så att, ja, de är väl inte så duktiga på att lägga pussel kanske på polisen i så fall. Så att jag menar, eller min tolkning är att han ju närmast hånar polisen och i deras arbete när han gör det här uttalandet. Man kan notera att i den dåvarande spaningsledningen i det så kallade Palmerummet så diskuterades Stig Engström ett flertal gånger. Och bland annat den 20 april 1986 så diskuterade man möjligheten av att Engström skulle ha varit en misstänkt eller en möjlig gärningsman. Men det var på en ganska låg nivå man diskuterade. Särskilt ingripande åtgärder vidtogs ju inte med honom. Det hölls ett förhör den 25 april med Stig Engström som egentligen går ut på att Engström själv får berätta egentligen vad han har sett. Han får se på några foton över personer som har varit på platsen.
Dessutom så figurerade oklart hur uppgifter om att Engström skulle känna Lars Jeppsson. Och man ville ha höll ett kort telefonförhör med om den 25 maj för att utreda den här saken. Och vad vi har kunnat notera så är det det polisiära intresset som är i förhörsväg med Engström under alla år. Utredningen fortsätter ju. Och under hösten och förvintern 87 så förberedde polisen Operation Alfa, det vill säga det här som Hans Melander berättade om, tillslaget mot PKK och kurderna. Och det här var ju det huvudspår som spaningsledningen då arbetade efter. Det var ju PKK. Och för att kunna ägna sig åt det här spåret fullt ut, det förekom ju vissa meningsmotsättningar, för att uttrycka sig diplomatiskt, mellan polisledningen och åklagarna om det var hur många som skulle plockas in och om någon skulle plockas in för förhör. Och Holmér var ju övertygad om att det här var rätt spår och vill inte ha några distraktionsmoment. Den 12 november så fälls ju ett väldigt märkligt uttalande i Palmerummet där man pratar om Stig Engström, och Holmér säger att man bör gå till botten med Engström innan åklagarna slår klorna igenom. Jag tolkar väl det som att det är just att han vill ha manegen klar, han vill inte ha någon ny strid. Han har fått bråka mycket om tillslaget mot PKK och vill inte att Engström ska utgöra något hinder för hans fortsatta planer. Men det är i alla fall då som man diskuterar att man måste gå till botten med honom, som man säger. Och hur ska man då gå till botten med honom? Ja, man fortsätter att diskutera lite i Palmerummet, och det är i fall en person i Palmerummet så sent som i 8 januari 87 säger att det måste vara Stig Engström som Yvonne Jemen har sett där uppe. Han får ingen annan förklaring. Och att det tycker han är värt att forska närmare i. Och det beslutas att någonting måste ju göras. Problemet var ju bland annat att han inte hade varit inbjuden till den här rekonstruktionen, så man hade inga polisiära foton utav Stig Engström, utan för att gå till kvällstidningarna för att hitta bilder på Engström när han själv hade ställt upp i olika fotosammanhang. Och tog en av de bilderna och skulle använda för att visa Yvonne Jemenen. Och vissa åtgärder, dock inte direkt involverande Stig Engström, utfördes under januari och början av februari 1987. Och det mynnade ut i en promemoria daterad den 9 februari. Och den här promemorian för mig är den mest avgörande handlingen i den här utredningen. Det är en uppseendeväckande promemoria. Och den förde dessutom med sig att det polisiära intresset för Stig Engström helt dog ut. Och han lades, som man säger, ad acta. Han lades till handlingarna och man gjorde ingenting mer med Stig Engström. Och det finns bakgrunden till den här promemorian var att Yvonne Jemenen den 30 januari fick se en tidningsbild av Stig Engström och ombads uttala sig om hennes berättelse från den 2 mars 86. Och dessutom så hade man ett förhör med några personer på Åland som misstänktes ha några uppgifter som visade sig vara irrelevanta beträffande Engström. Man hade det förhöret. Men inget förhör gjordes eller planerades med Engström, utan det blev den här promemorian. Och eftersom jag tycker att det är en så pass central handling så tänkte jag gå igenom den rätt noggrant, eller in extenso, här vid den här pressträffen. Det är alltså en handling från den 9 februari. Och man talar om att Yvonne Jemenen har genomgått en fotokonfrontation och fått se på bild på Engström i maskat skick. Man pratar om att man har hållit förhör med de här personerna på Åland.
Man redogör något för vad Stig Engström har berättat tidigare i utredningen. Och att han då fick se på ett antal fotografier vid förhöret den 25 april 1986. Och då har pekat ut bland andra Lars Jeppsson, Helena Läde, Karin Johansson och Anders Björkman. Det redogörs också för att ett namngivet vittne, Jan Andersson, har reagerat för Engströms foto och dessutom kunnat beskriva hur Engström agerade på platsen. Jag återkommer till vad de har faktiskt har sagt om människorna, men slutsatsen som dras i den här promemorian är att med anledning av det ovanstående sagda, det vill säga att Engström har kunnat peka ut några personer, så har han varit på brottsplatsen enligt hans egna uppgifter till tidigare i förundersökningen. Så att det här som man fast att Engström har varit på brottsplatsen fast han inte har sett om någon enda person egentligen, om man tittar närmare på det. Beträffande Yvonne Jeminen så blir det än mer svårförståeligt i den här promemorian. För att det sägs ju att det var med all sannolikhet inte Stig Engström som Yvonne Jeminen såg på David Bagares gata. Det antecknas att det är oklart hur gärningsmannen såg ut. Det fanns olika signalementsuppgifter kring hans klädsel. Och man påpekar särskilt att vittnena Anders Björkman och Inge Morelius, vilka har varit åsyna vittnen nere på platsen, att de har helt olika uppgifter kring klädsel. Jag återkommer också till det. För att enligt min uppgift så har de lämnat ganska samstämmiga uppgifter om klädsel. Men det leder till slutsatsen i den här promemorian att det är tveksamt om det är gärningsmannen som hon har sett och att den personen hon har sett inte tog det vara Engström. Det var en person som var klädd likadant som Engström som hon har sett. Vilket innebär alltså att en person som ser ut som Engström, som rör sig som Engström och som hon pratar om, Yvonne Jeminen, bedöms vara en annan person men som är väldigt lik Engström men som ingen har kunnat lämna någon uppgift om. När man tittar på det förhör som hölls med Yvonne Jeminen kring hennes initiala uppgifter i början på mars, det är då ett som man kallar för fotovisningsförhör den 30 april. Hon tycker att bilden på Engström stämmer väl överens med hennes minnesbild. Bredden över bröstet eller kroppen. Hans rock. Den lilla väska han har med sig tycker hon också stämmer överens. Hon har svårt att säga om den rock. Hon tycker inte att exakt rocken stämmer överens. Den verkar tjockare än den minnesbild hon har av den rocken hon har sett på mannen som sprang på David Bagares gata. Hon tycker att skorna stämmer, att på den här bilden från kvällstidningarna som hon förevisas så har han ju icke-vinterskor, om jag uttrycker mig så, alltså innerskor som skulle förklara att han skulle kunna halkat omkring. Däremot så tycker han att han förefaller vara för kort på bilden. Han är 180 cm lång, bedömer hon den här mannen som förevisas på fotot. Och enligt hennes uppgift så skulle gärningsmannen ha varit 185 cm lång. Man kan väl notera att hon i det första förhöret pratade om en gärningsman mellan 175 och 178 cm lång. Och att Stig Engström är 182 cm lång. Så hon vidhåller och förstärker sina uppgifter om den person hon ser den 2 mars. De vittnena som då var åsyna till skjutningen, det var ju Anders Björkman och Inge Morelius. Och det omtalas ju att
De har lämnat då varierande uppgifter kring mördarens klädsel. Man kan notera att Björkman i Hörd har lämnat uppgifter 3 gånger i ganska nära anslutning till mordet. Och han pratar om en längre rock. I det andra förhöret så är han tveksam till om han har blandat ihop att det är Olof Palme som hade en mörk rock. Men det, han återkommer i förhör nummer 3 till att det är en längre rock på den flyende gärningsmannen. Inge Morelius som har suttit i en bil på Sveavägen och observerat pratar också han om ett längre plagg. Han beskriver det som en parkas, dock inte som en jacka utan som en parkas eller någonting som går längre, också han under 3 förhör. Och det vittnet som i PM:en omtalades som hade gjort iakttagelse av Stig Engström på brottsplatsen. Det är en man som heter Jan Andersson som påstås ha lämnat sådana uppgifter att det är Engström han har sett. Och tittar man på vad Jan Andersson lämnar för uppgifter i förhör så kan man ju undra om det är Engström han beskriver. Den han själv nämner i förhör är en man som är finare klädd. Verkar ha en kostym eller kostymliknande under. Och att han då har en gråaktig poplinrock och agerar ganska aktivt på brottsplatsen. När man tittar på den här bilderna i samband med konfrontationen så var det en person, nämligen Jan-Åke Svensson, som hade en gråare poplinrock. Och i förhör med honom så har han ju beskrivit att han har agerat och han har pratat med Jan Andersson som fanns i bilen. Så att enligt vår uppgift så är det ju Jan-Åke Svensson som pekas ut av Jan Andersson. För att ytterligare stryka under då de slutsatser som dras i promemorian så fäster man vikt vid att Engström i det här förhöret den 25 april ska ha pekat ut personer som närvarande på brottsplatsen. Varav åtminstone en av dem, Helena Läde, som vi känt inte var på brottsplatsen utan var hämtade ut pengar i en bankomat på andra sidan Sveavägen. Och vad det här leder till alltså det är en promemoria som jag kallar för häpnadsväckande. Den innehåller ju slutsatser som vi inte begriper hur man har kommit fram till. Att det måste vara en annan person som är klädd på samma sätt som Stig Engström, men dock inte Stig Engström som Nieman har sett. Och till grund för det så lämnas då uppgifter som jag redogjort för här från vad andra vittnen har sagt, som inte heller de stämmer riktigt med verkligheten. Men det här leder ju till viss aktivitet i spaningsledningen och bara 3 dagar senare, den 12 april, så avskriver man Stig Engström från utredningen. Man säger att man avskriver honom som på platsen varande. Han har varit där, men man vet inte riktigt vad han har gjort, men han är inte längre aktuell. Och sen så läggs han då ad acta. Andra personer blir intressanta i utredningen. Holmer får inte vara förundersökningsledare, spaningsledare längre i februari 87 och avgår sen helt och hållet i mars 87. Men som sagt, det polisiära intresset för Engström, om det var ju visst liv i det som jag pekat på tidigare, har ju helt dött ut och det görs inga ytterligare försök att komma i kontakt med honom från polisens sida. Vad vi kan notera är att han hörs som vittne i rättegången mot Christer Pettersson. Han vittnar både i tingsrätten och i hovrätten och det var ju på försvarets begäran han inkallades. För att han påstår att Lisbeth Palme skulle ha sagt att de har skjutit mig också. Det vill säga att det skulle ha varit flera gärningsmän involverade. Han lämnar i övrigt men uppgifter om sitt agerande på brottsplatsen som på nytt ändrar sig lite från vad han tidigare har sagt. Man kan notera att han ställer upp i olika intervjuer i media. Han fortsätter att försöka vara intressant för omvärlden under början på 90-talet. Han ställer upp en intervju i tidningen Proletären 91
och en tidning angående en säkerhetsbranschens tidning som heter Skydd och säkerhet 1992. Och åtminstone i den här senare artikeln så pratar han om ett möjligt scenario där det inte skulle vara fråga om ett mord utan om ett dråp. Och att gärningsmannen skulle ha blivit kränkt av Olof Palme och därefter sinnet runnit och det skulle ha gjort det. Men han erkänner ju inget brottsligt i den artikeln, men han pratar om vad som kan ha motiverat en gärningsman. Stig Engström lider sen under 2000 utan att han är hörd i utredningen vidare. Och därför har vi inte kunnat göra några personliga utredningsåtgärder med honom. Men när jag kommer in på det här med om det var en konspiration eller en ensam gärningsman, så tycker jag att det framstår för oss som mindre sannolikt att han skulle ingått i en konspiration med tanke på hans mediamedverkan. Det kan ha varit för medkonspiratörer smart att han bränner sitt utseende i de första förhören, men att sen fortsätta att så att säga ådra sig medialt intresse är ju ingenting som ligger i hans eller ligger i medkonspiratörernas intresse, så att det talar väl mera för att han agerat ensam i så fall. Och jag som har dragit vissa slutsatser av det här tycker att det finns flera svårförklarade omständigheter rörande Stig Engström. Och om vi hade varit aktiva redan för 34 år sedan, så hade Stig Engström, enligt min uppfattning, blivit frihetsberövad. Jag hade anhållit honom om han inte hade kunnat lämna nöjaktiga uppgifter eller förklaringar till de här varierande uppgifterna han har lämnat. Min bedömning är att det finns tillräckligt med sådana omständigheter som gör att han skulle kunna ha blivit häktad. Jag är inte så dum så att jag säger att det här materialet i sig ensamt räcker till att vi skulle ha kunnat kan påstå att det är styrkt brottet så som en domstol måste göra, men det hade givit oss en rimlig chans att arbeta vidare med det här och bygga upp ett case emot honom. Det hade gett oss en rimlig chans att kunna säkra ett eventuellt mordvapen, att göra husrannsakan på hans kontor i hans bostad, tekniskt undersöka hans kläder och gräva djupare i omständigheter som talar för om man har medverkat i en konspiration eller inte. Men nu kan vi inte göra det. Engström är ju död och tiden har ju gått. Men det går inte att komma runt, menar jag, med de här konstiga omständigheterna. Går inte att komma runt Engström som en misstänkt gärningsman. Även om vi skulle fortsätta utreda det här i många år till, så kommer vi tillbaka till att Engströms agerande sätter honom som misstänkt i det här ärendet. Och det är ju svårt, menar jag, att tro att vi efter 34 år nu ska komma fram med några vidare och avgörande utredningsåtgärder som ska kunna ge någonting ytterligare egentligen. Och med den framtidsutsikten så menar jag därför att det beslutet jag kan fatta i det här läget är att jag lägger ner förundersökningen med motiveringen att den misstänkte är avliden. Och det var de orden som jag tänkte redogöra för nu. Tack. Tack så mycket, Christer Petersson och Hans Melander. Då går vi över till en frågestund där vi har med oss